Ja, nu så är en av de frågorna som jag får, det är ju faktiskt där med skalan och snabbheten. Är det överhuvudtaget möjligt att förena mode och hållbarhet? Och jag tycker det vad som har varit lite problemet kanske är att när de här frågorna kom in i företagen i form av CSR och Code of Conduct så ägdes det av kvalitetskontroll, av kemister och av naturvetare på olika sätt. Och, så frågan har kanske inte riktigt ägts av design och vi har inte liksom tagit den till oss heller. Och när man tittar på potentialen av design, forskning visar att vi kan i designfasen bestämma upp till 80% eller 90% en produkts miljöprofil, så förstår man hur viktigt det är. Men också att vi får in våra specifika kreativitet där. Hur företagen ser på kommunikation har ändrats ganska mycket redan, kommunikation och hållbarhet. Så idag så är ju ledordet transparens. Och transparens är ett av de här orden som vi använder hela tiden utan att förstå hur totalt radikalt det är faktiskt. Det är superradikalt, för det är jättesvårt att verkligen få syn på allt som händer i vår produktionskedja. Och det är jättesvårt att kommunicera det på ett bra sätt, men det är det vi måste göra. Om man tittar på vad Patagonia har gjort med något som de kallar för Footprint Chronicles, så kan man på deras webbsida se hur vissa produkter har färdats från A till A, och sen ska de då tillbaka till A igen, för det är slutet liksom. Och det är jättebra, för de berättar att men här har vi använt recyclad polyester till exempel. Men det bästa som de har gjort är att de säger vad för kompromisser de har gjort också. Vad de har gjort som inte är så bra. Och det tror jag kommer bli en absolut hygienfaktor. Om ett företag inte talar om där de inte har lyckats, vilka kompromisser de har gjort, vad de önskar att de hade kunnat göra ännu bättre, då kommer man inte ha någon som helst tilltro till det här företaget. Det är ju jätteintressant om man tittar på hur corporate social responsibility har utvecklats. Så var det i början mycket, det handlade mycket om kontroll och kontroller och att kontrollera. Och från en slags, alltså, lite polismaner liksom. Policy och policing liksom. Och idag så talar ju företagen mycket mer om de här långsiktiga relationerna och dialogen. Och det tycker jag känns väldigt positivt. Så där har vi en ganska konkret förändring. Men det innebär ju också att inbjuda en mycket större komplexitet. Och jag tror ju inte att hållbarhet någonsin kan handla om att ticka av en lista. Utan vi måste komma in med våra värderingar, våra rädslor, våra drömmar. Alltså det finns så mycket värderingar i hållbarheten hela tiden, och vi måste ta med den in till vårt arbete och i vår dialog med människor. Och vi kan inte sitta här och säga så här ska ni göra där. Vi måste ha ett samtal om vad som är bra att göra liksom. Men sen så vad som också är intressant då, om man går från en produktnivå till en systemnivå i förhållande till hållbarhet i mode, då innebär det ju också att producentens kontroll så att säga måste utvecklas. Så att vi, när vi börjar prata om vad gör användaren, då har vi redan sagt att vi har sträckt ut. Och det här kan vi inte kontrollera, det är omöjligt. Så att här måste vi inbjuda till en dialog igen. Så det handlar mycket mer om att hur vi bygger relationer på nya sätt helt enkelt.